Mellan 5,6 och 6,3 miljoner judar hade då mördats under andra världskriget. Förintelsen är det svenska namnet på nazisternas folkmord. På engelska kallas det Holocaust, som betyder brännoffer. På hebreiska Shoah, som betyder katastrof. Den kronologiska utvecklingen som ledde fram till förintelsen kan översiktligt beskrivas i fem faser. Judarna identifierades utifrån tidigare generationers tillhörighet till judiska församlingar. Judarna särskildes från den övriga befolkningen, berövade sina medborgerliga rättigheter, deras egendom beslagtogs, de fråntogs möjligheterna att försörja sig. Segregationen av judarna i Tyskland ägde rum successivt från och med det nazistiska maktövertagandet 1933. Judarna samlades ihop och fördes till getton på ockuperad mark. Koncentrationen av judarna påbörjades efter krigsutbrottet. Judarna transporterades till koncentrations- och förintelseläger. Deportationen av judarna påbörjades under hösten 1941. Judarna utrotades genom ett systematiskt mördande. År 2005 deklarerade FN denna dag som internationell minnesdag. Det är en dag då vi hedrar minnet av alla som mördades under förintelsen och de som stod emot. En dag för alla som vill uttrycka sitt stöd för alla människors lika värde. Med syftet, vi får aldrig glömma. Vi får aldrig låta det ske igen. Jag behövde din hjälp, men var du där? Jag behövde din rädd.
mäktiga män. Människor som ingen hjälp kan ge. Det ger upp andan och blir jord igen. Då går deras planer om intet. Lycklig den som har sitt stöd i Jakobs Gud och sätter sitt hopp till Herren, sin Gud. Han som har gjort himmel, jord och hav och allt vad som finns i dem. Han sviker aldrig sina löften. Han ger det förtryckta deras rätt. Han ger det svältande bröd. Herren befriar det fångtagna. Herren öppnar blinda ögon. Herren rätar krökta ryggar. Herren älskar det trogna. Herren ger främlingar skydd. Stöder faderlösa och änkor, men korsar det ondas plan. Utfördes en rad arresteringar av homosexuella i vår stad. En av de första som arresterades var min vän som jag hade haft ett förhållande med sedan jag var 23. En dag kom Gestapofolk till hans hus och förde bort honom. Det tjänade ingenting till att efterlysa honom. Om någon gjorde det riskerade han också att bli häktad. Det räckte med att man kände dem för att också bli misstänkt. Efter det att min vän arresterats gjorde Gestapo husrannsakan av hans lägenhet. Det värsta var ändå att resböckerna, alla som stod nämnda i böckerna eller hade någonting med dem att göra, arresterades. Jag med. Vi var tvungna att vara ytterst försiktiga med alla kontakter och jag tvingades att bryta med alla mina vänner. Vi gick förbi varandra på gatan, bara för att vi inte ville försätta oss själva i fara. Det fanns inte längre några platser där homosexuella kunde träffas. Hela vintern tvingades små barn
helt nakna och barfota att stå i timtal ute i det fria och vänta på sin tur till gaskamrarna som arbetade allt mer för högtryck. Barnens fotsulor frös fast i isen på marken. De stod och grät. En del frös igen. Under tiden gick tyskar och ukrainare fram och tillbaka längs leden och slog och sparkade offren. En av tyskarna, en man som hette Sepp, var ett vidrigt och omänskligt krack. Speciellt road av att tortera barn. När han trakasserade kvinnor och de bad att han skulle sluta, för de hade barn med sig, tog han ofta barnet och famnen på kvinnan, och antingen slet han barnet i två delar eller så höll i benet och slog dess huvud mot en vägg och slängde iväg kroppen. Som du säkert kan föreställa dig, utbrister man här ofta i förtvivlan. Vad och vad ska väl kriget tjäna till? Varför kan inte människorna leva i fred med varandra? Varför måste allt förstöras? Frågan är förståelig, men det definitiva svaret har hittills ingen kommit på. Ja, varför tillverkar de i England ständigt allt större flygplan, ständigt allt tyngre bomber? Varför satsar man dagligen miljoner på kriget? Och varför finns det inte en cent över till sjukvården, till konstnärerna, till de fattiga? Varför måste människor svälta medan överflöd av mat ruttnar bort i andra delar av världen? Varför är människor så galna? Jag har aldrig trott att kriget enbart beror på de stora männen, regenterna och kapitalisterna. Och nej, även den lilla mannen deltar nog så gärna. Annars skulle ju folken redan för länge sedan ha opponerat sig. Det finns en förintelsedrift inom människorna. En drift att döda, mörda och härja. Och så länge inte mänskligheten, utan undantag, genomgår en metamorfos, kommer krig att rasa. Kommer allting som har byggts upp, odlats fram och vuxit, att om och om igen skäras av och förintas. För att sedan börja om på O Herre, gör mig till ett redskap för din fred. Där hat finns, låt mig komma med kärlek. Där ondska finns, låt mig komma med förlåtelse.
Där oenighet finns, låt mig komma med enighet. Där tvivel finns, låt mig komma med tro. Där osanning finns, låt mig komma med sanning. Där förtvivlan finns, låt mig komma med hopp. Där sorg finns, låt mig komma med tröst. Där mörker finns, låt mig komma med ljus. O gudomlige mästare, låt mig sträva, inte så mycket efter att bli tröstad, som att trösta. Inte så mycket efter att bli förstådd, som att förstå. Inte så mycket efter att bli älskad, som att älska. Ty det är genom att ge, som man genom att förlåta, som man blir förlåten. Och genom att dö, som man uppstår till det eviga livet. Amen. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn.